När man utformar sin metod så finns det ett par saker som man bör tänka på. Dels ska man tänka på reproducerbarhet, man ska tänka på extern validitet, man ska tänka på intern validitet och man ska tänka på reliabilitet. Reproducerbarhet går helt enkelt ut på att den här metoden vi använder oss av ska vi utforma på ett sådant sätt att det är så enkelt som möjligt att göra den flera gånger. Och vi ska även beskriva den så pass väl så att det går att utföra den flera gånger. Helst av någon annan också då. Så det får inte finnas något okänt, hemligt steg eller några konstiga förutsättningar för att vi ska kunna uppnå ett resultat som är likvärdigt med det som vi får i våran genomförande. Viktigt att tänka på kan ju här vara då att spesa till exempel vilka versioner av olika API-er, databaser, servermjukvaror och operativsystem och annat som man faktiskt har i sin miljö. Man kanske ska ange tidpunkter för när man samlade in data, hur är servrar och dylikt inställt och konfigurerat, vilka intervjufrågor är det man har använt egentligen när man har intervjuat de här utvecklarna, hur är enkäten utformad, hur har vi gjort urvalet av projektpersoner, vad vi nu har för någonting här så att någon annan faktiskt kan göra om det här en gång till och se så att det verkligen stämmer. Extern validitet handlar då om att vi vill att resultatet ska vara så generaliserbart som möjligt. Det vill säga vi vill att det ska få hyfsat likadant resultat även om man ändrar kanske någon eller några förutsättningar. Och ju fler förutsättningar vi kan ändra desto mer generaliserbart är ju då vårt resultat. Både fallstudier och undersökningar baserar sig på verkliga saker. Experiment är mer kontrollerade. Hittar man någonting i ett experiment så kanske det inte har så stor generaliserbarhet som om man hittar någonting i ett verkligt projekt som trots allt har använt sig av riktiga utvecklare och inte är så kontrollerat och styrt som ett experiment är. Intern validitet handlar snarare då om hur vi mäter de här sakerna som vi ska mäta. Och om vi har några slags systematiska fel som vi inför när vi mäter. Och vi vill även faktiskt se till att vi mäter rätt sak. Så att vi inte mäter någonting annat och det finns någon annan mer trolig förklaring till att vi får det här resultatet som vi får. Det vill säga att man ska fundera igenom det här tillvägagångssättet ordentligt och fundera på om det finns någonting som riskerar att göra resultaten skeva eller värdelösa på något vis. Till exempel om vi ska mäta tidsprestanda i en komplicerad algoritm i POP vs ASP.NET så kan ju ett problem vara att vi är väldigt duktiga på C#, men vi är inte så duktiga på POP. Och det gör att implementationerna kanske inte här blir 100% likvärdiga. Och vi har då kanske inte egentligen mätt hur språket påverkar prestandan utan snarare hur erfarenheten hos programmeraren påverkar prestandan. Det vill säga vi har en erfaren programmerare som gör det ena, vi har en nybörjare som gör det andra. Och det kanske då är mer sannolikt att prestandaskillnaden beror på detta än på språket. När vi mäter prestandan så kanske själva tidsmätningen, sättet vi mäter tid på, introducerar någon typ av overhead för de här olika språken. Och det kan ju vara olika då kanske för de olika språken beroende på hur vi har tänkt att mäta det här. Och vi kan ju då få en skevhet som gör att vi inte får en rättvisande bild. Och slutligen så ska vi tänka på reliabilitet. Och det handlar om att när vi mäter någonting så får man oftast ett slumpmässigt fel i de här mätningarna. Och vi vill se till att det där slumpmässiga felet är givetvis så litet som möjligt och vi vill framförallt se till att vi har koll på hur stor den här slumpmässigheten är egentligen. Så till exempel då när vi mäter vår prestanda här i vårt experiment så kan det finnas en massa slumpmässiga saker som händer när vi mäter. Det kan ju vara någon bakgrundsprocess i operativsystemet som går igång och råkar ta prestanda just då. Vi kanske har förfrågningar mot den här servern, attacker mot servern, vi har caching
saker som kan inträffa. Så oftast så räcker det då inte kanske med att göra en mätning här, utan vi måste göra många mätningar. Man skulle kunna tänka sig att första gången man kör den här webbapplikationen så får man en ganska dålig prestanda, för det ska cachas massa saker i webbserver, i databas, vad man nu kan tänkas ha för olika saker. Nästa gång man kör så får man ett snabbare värde. Och ja, vi måste ju helt enkelt göra flera mätningar här då för att komma fram till hur stor den här slumpmässiga variationen är. Och vi kan se här då på den här lilla bilden här nere att vi har gjort en massa mätningar, och vi har ett spann då från ett minimum till ett maximum, och vi har någon slags samling här då kring någon typ av medelvärde där vi har många mätningar som verkar hamna på ungefär samma ställe. Det här kan ju också ge intressanta infallsvinklar till faktiskt vår fråga och vår hypotes. Är vi intresserade av den absolut snabbaste mätningen här, det vill säga den maximala prestandan vi kan komma upp i? Eller är vi mer intresserade av någon slags medelprestanda? Eller är vi intresserade av den absolut långsammaste tiden? Och detta kan ju vara viktigt för den som har nytta av den här undersökningen, att man kanske är mer intresserad av en algoritm eller ett språk som ger en god medelprestanda än en väldigt snabb prestanda ibland, men ibland en väldigt långsam. I praktiken, som sagt, kan man vara mer intresserad av en prestanda som i medel kanske är sämre, men som har ett lägre maxvärde. Det vill säga jag kan stå ut med att det här tar lite längre tid, men det tar aldrig jättelång tid ibland. Man bör också undersöka de här extremvärdena och fundera på, okej, vad kan det här bero på egentligen? Och har man en väldigt stor spridning och har svårt att se någon slags mönster i det här, så kan det ju bero på att man har någon typ av problem i sin metod eller ett problem i sitt genomförande. Slutligen så kan man ju säga då att det här inte är en löpande process, utan man får helt enkelt här då fundera igenom sin metod och kanske gå tillbaks till både sin hypotes och sin fråga när man har tänkt på den metod som man har tänkt att använda sig av och de resurser som man har till förfogande, och göra en mer specifik fråga, en mer specifik hypotes kring någonting då som man faktiskt tror sig kunna besvara med hjälp av sin metod. En stor del av ett examensarbete ligger ju i den praktiska delen, det vill säga man utvecklar någon form av mjukvara åt ett företag. Och det kan vara lite svårt att se hur det här praktiska arbetet är kopplat till de här empiriska metoderna. Och här kommer då några förslag på hur man faktiskt kan använda det här praktiska arbetet. Man skulle kunna använda det här praktiska arbetet man gör då för att förstå själva problemområdet. Det vill säga, för att kunna ställa bra och intressanta frågor i en undersökning så måste man ofta ha en ganska ingående förståelse för problemet. Den praktiska delen kan då tillsammans med till exempel litteraturstudier ge en förståelse. Det praktiska arbetet fungerar då som en slags förstudie. Man tar då sina erfarenheter sedan och sammanställer dem, generaliserar de här erfarenheterna och använder dem som grund till exempel för en undersökning av andra projekt, för att kunna utveckla enkäter eller få till bra intervjufrågor. Eller kanske för att senare göra ett par experiment. Ett annat sätt att använda det praktiska arbetet är helt enkelt att undersöka verkligheten först ganska noga och etablera en grundnivå för den fråga som man då är intresserad av. Det praktiska arbetet gör man sedan som en fallstudie där man realistiskt men noggrant jämför mot den här grundnivån. Eller så kan man göra arbetet som ett eller flera experiment. För att kunna göra experiment behöver man ofta en väldigt väl avgränsad fråga och en väldigt väl definierad hypotes. Det praktiska arbetet består då främst av att genomföra och implementera de här olika experimenten och mäta resultaten. Sammanfattningsvis vill vi alltså börja med att observera någonting i verkligheten och hitta en trolig förklaring på det här som vi har observerat. Metoden går sedan ut på att beskriva hur förklaringen ska testas egentligen. Vi kan då använda oss av en undersökning, fallstudie eller göra experiment. Någonting vi alltid ska tänka på är att någon annan ska kunna återupprepa den här metoden igen för att visa på samma resultat. Vi ska försöka undvika systematiska mätfel och vara medvetna om systematiska mätfel i vår metod. Vi ska även se till att vi mäter rätt saker
och beskriva alla möjliga sorters problem som vi skulle kunna se med de här mätningarna. Vi vill se till att undvika ett stort slumpmässigt fel, utan vi vill ha stabila mätningar och stabila resultat. Vi måste även begränsa oss med tanke på de resurser vi har till förfogande. Det är heller inte fel att när man har funderat kring sin metod att gå tillbaka till sin hypotes och till sin fråga och göra dem bättre, mer förfinade och kanske mer intressanta.